Då sitter vi här på verandan i Gärsgivagården i Bötterum. Vi hör idag 2025 bilar som kör ut efter Kungsvägen. Den har funnits här sedan slutet 1500-talet, kanske början 1600-talet. Gustav Vasa lät bygga den för att man inte ville köra ut efter kusten där danskarna kom och härjade. Utan man gjorde en väg från Stockholm till Kalmar, där Sverige slutade då. Och har man en sån transportväg, då måste man också ha någonstans att få stanna, äta, kanske sova, byta hästar. Och så uppstod det här med gästgivagårdar. Här fanns en byggnad, förmodligen från början av 1600-talet, som inte finns längre. Den sköttes dåligt, har det beskrivits. Och man behövde ha en anläggning eftersom man också hade tingsförhandlingar även i den byggnaden. Sen gick tiden. Tingshuset som ligger här mitt emot den här byggnaden byggdes sådär 1740-talet. Och det behövdes en mycket större anläggning för Gärsgivagården. Så den här byggdes 1753, tror vi. Sen byggdes den till 1790. Under den här tiden så hade drottning Kristina låtit skriva en gästgivarförordning. Där det var noga angivet vilken typ av mat man skulle kunna äta, hur sängarna skulle vara, att man skulle ha en lusbräda i sängen. En lusbräda är alltså en bräda med många små hål som lössen troddes gå in i på natten. Och så knackade man ut de lössen på morgonen i elden. 1753 var en otroligt fantastisk verksamhet för den här byggnaden. Engström, gästgiverigenerationer Engström var flera stycken. Det var de som byggde den här anläggningen. Och jag kan tänka, om vi sitter här nu, och nu är vi 250 år tillbaks i tiden eller mer. Och så lyssnar vi. Förutom bilarna så hör vi hur det klapprar med hovarna. Och så kommer det skramlande vagnar. Och kusken säger prrr till hästarna. Och hästarna stannar. Och ut kommer domare, nämndemän, skrivare och andra fint folk. Och då kommer gästgivar Engström ut och bugar och säger välkommen, välkommen. Den här tiden var, om man har fått tro på de siffror som finns, så var det alltså över 700 skjutsar som passerade eller kom till Bötterum vid den här tiden. Vilket var en enorm verksamhet för en sån här trakt. Med så många människor så behövdes ju väldigt mycket mat. Potatis och grisar och öl och allt möjligt. Så det här var förmodligen en oerhört viktig punkt för Långemårda socken. Gästgivarverksamheten fortsatte här fram till 1870 ungefär. Då upphörde gästgiveriverksamheten här. Men släkten Engström var fortfarande ägare till den här delen av huset eller verksamheten. Tingshuset hade gått över till en privat ägare. Engströmsläktens sista 2 damer hette Amalia och Maria. Och de bodde kvar i det här huset
utan moderna saker. Den sista av dem, Amalia, dog 1927. Då var den här byggnaden tom. Till byggnaden hörde också marker. Och då var det en bonde, Persson, i Mönsterås som var intresserad och köpte huset och markerna. Men han var inte intresserad av huset, han ville bara ha mark. Sen fick man veta att det fanns en plan på att riva ner den här unika byggnaden och bygga upp den på Skansen i Stockholm. Och det här var ju inget man kunde tänka sig här i Långemåla. Och då var det en man som hette Arne Reborn som kontaktade den här organisationen och frågade: är det här möjligt att göra på annat sätt? Ja då, sa den här organisationen, men då får ni bilda en förening så att ni kan köpa verksamheten eller huset. Och så bildades Långemåla hembygdsförening 1943. Han hade goda kontakter med Långemåla kommun och Långemåla sparbank och det som hette då Fornminnesföreningen, som idag heter Kalmar läns museum. Alla bidrog på olika vis med pengar och 1947 köptes Gärdskivagården med Örtagården och ett par byggnader som ligger här bakom. 12 600 har jag hört att det kostade. Och var nog ganska mycket pengar på den tiden. Så den historien som Långemåla hembygdsförening har är ganska lång. Och jag måste säga att det var fantastiskt gjort av den här mannen Arne Reborn. Ganska snart efter inköpet så blev också byggnaden byggnadsminnesförklarad. Vilket den ju fortfarande är idag.